Hamburgerkampen presenteras i samarbete med Kavli, amerikansk dressing. Känns som att någon härmar någon. Nej, min låg på medan jag stod och höll på här. Nej, vad fan gör jag? Han väntar. Han ska inte gå och kunna äta. Skönt att höra det från domarna att det ser bra ut. Förlorar jag det här, då kan det vara bra för domarna att gå och checka ner smakläkare. Alltså. Du ser lite sur ut, Patrik. Känner du dig blåst på förra veckans seger? Så var det ju också. Men jag tar det. Idag då, Patrik? Nu kommer det bli en riktig designer-hamburgare. Och Magnus, vad bjuder du på? Man måste hitta en balans så att man inte bara vräker ner en massa chili för att det ska heta chiliburgare. Det måste finnas en smaker som liksom går ihop och surt, starkt, lite sött. Magnus blir farlig idag, Patrik. Jag tror inte han vet vad han snackar om. Vilket jävla svammel. Varmt välkomna till episode 2 av Hamburgerkampen. I senaste episoden tog Magnus en jordskredsseger. Det kommer inte hjälpa honom idag. Eller jo, kanske. Om ni inte ser sombreron, chilin och nachosen kanske det är svårt att räkna ut vad som står på agendan idag. För er som inte är blinda handlar det såklart om chiliburgare. På tal om chiliburgare, världens starkaste hamburgare heter Atomic Fallout Burger. För att överhuvudtaget få äta den måste du ha fyllt 18 år, använda handskar och skriva på ett kontrakt för att få hugga in. Vad som gör en stark undervinn? Ja, då kan jag berätta att den bland annat innehåller 3 olika pepparsorter, varav 2 är bland de starkaste sorterna som existerar. Ghost Pepper, eller Naga But Yolokia. Av 500 personer som testat Atomic Fallout Burger så ungefär en tiondel klarat av utmaningen. En av dem är mina polare. Ja, inte han. Jag återkommer till det. Du tänker 2 bröd idag, Patrik. Ja, jag gjorde sönder det första, så jag tänkte, du såg inte det. Ja, sorry, jag ska vara lite mer vaksam. Du då, Magnus? Jag tänker lite modernt nu. Modernt? Paprika, majs, chili, tomat. Vad ska du hitta på? Det får du se. Jag vill inte prata högt nu med tanke på att han står rätt nära. Fan, vad trevligt vi har det. Grymt. Ja, visst har vi. Nu när vi ändå har det så trevligt kan vi väl kika på 2 galna danskar. Ska vi gå till stol? Ja. Ta bort ljudet, man fattar ju ändå inte. Vad de gör? Jo, de äter världens starkaste pepparsort. Så killar, var försiktiga med chilin idag, annars kan det sluta så här för mig. Alltså danskar. Vem var det som sa att danskar var smarta? Nej, just det. Ingen har sagt det. Här kan du få ett trick och ta bort skalet på vitlök. Här visar jag lite roliga klipp och så snackar du bara om en massa trick. Lägg kniven, skär av båda kanten, lägg kniven på och så trycker du till. Och sen är skalet borta. Varsågod. Tack. Jag måste fråga bara, vad käkade du i Chelsea? Fisk eller kyckling och sådana saker. Många engelska spelare, de käkar ju beans on toast. De äter ju vita bönor på toast. Det är ju deras grej, att dricka te liksom. Och så ägg. Men nu gör du ju vitlökstricket. Nu var ju inte Hedman först att komma på det. Nej. Men jag var ju först att komma på att man skulle ha vitlök i hamburgaren med tanke på att du gick och tog den i efterhand. När du såg ja, fortsätt nu, Magnus. Chelsea, där hade vi i alla fall 3-4 olika rätter efter varje träning till exempel som man kunde välja mellan. Det var ju ett högklassigt kök. I Coventry så var det ju mer, jag var 2 äldre damer som körde på. Du gör konstiga saker med färsen. Ja, nej, jag ska bara ihop den här. Jag är inte riktigt nöjd. Du då, Patrik, vad käkade du under storhetstiden? Låt mig gissa, ett paket cig. Tävlingsdag var det väldigt svårt att äta överhuvudtaget. Med nervositet och hela den här grejen runt omkring så gjorde att man hade svårt att få i sig mat. Ja, som jag sa då, ett paket cig. Den ser ju färggrann ut, om man säger så. Jag håller med, det ser riktigt bra ut. Skönt att höra det från domarna att det ser bra ut. Magnus, din ser också fin ut. Känns som att någon härmar någon. Jag vet inte. Nej. Jo. Nej, min låg på medan jag stod och höll på här. Nej, vad fan, jag har redan väntat. Men vad menar du härmar? Jag har också grillat hamburgare, är det du menar eller? Jag har väntat för fan. Lökskärning, där har nog Magnus en del att lära dig, Patrik. Ja, jag trodde det var hamburgare vi skulle göra. Men... Jag vet inte. Ja, jag har bara tänkt det.
Hans kommer inte kunna äta. Hur öppnar man den här då? Du drar haspen framåt. Så. Det var så lite så. Du ska bjuda Magnus på middag. Vad får han? Då skulle vi givetvis käka ett skaldjur. Jaha, bara skaldjur. Du då, Magnus? Han skulle ha fått halstad tonfisk med en speciell sallad och en speciell dressing till. En Nobi Matsuhisa dressing till. Oj, oj, oj. Och så hade han fått ett riktigt gott... Vi hade nog kört champagne till det, tror jag. Mm. Hade vi gjort. Inga dåliga ränder på den burgaren, Patrik. Du imponerar. Mm. Det är halva grejen med burgare. Ska man tänka på ränderna, va? Ja, medan du garvar åt Patrik, Magnus, kan vi bara skratta lite åt min polare som har testat världens starkaste hamburgare. Här ser ni, han har blå handskar på sig för att inte bränna sönder händerna. Han är även en av de 10 i världen som har klarat detta. Bryt, ta bort, ta bort. Bryt, ta bort, ta bort. Du bara garvar, Magnus. Berätta istället vad du tror om Patriks chiliburgare. Inte bara vräka i massa jävla chili och sen tro att det blir kanon. Du börjar bli klar, ser jag. Jag kör på toppen, inte på botten. Ja, men det kommer faktiskt jag också göra den här gången. Låter vi hamburgaren ligga och vila lite där. Har du något sista tips då, Patrik? För att bara spice upp det ännu mer så kör vi lite extra stark. Och vi väntar på Magnus som vanligt. Under tiden så vi får lite pausmusik. Mat måste göras med kärlek, passion. Okej då, på med musik. Så, Patrik, vad tror du om det här? Ja. Ah, var det en peak? Så nära man kan komma på det perfekta, början. Den är även gjord idag. Klar. Så. Äntligen. Förlorar jag det här, då kan det vara bra för domaren att gå och käka ner smaklökar. Alltså. Ni sticker ut hakan båda två. Intressant. Ja, båda två ser ju väldigt aptitliga ut. Fräscha, bra tillbehör och nu måste jag smaka. Magnus, fräsch, bra tillbehör, men det var väl chiliburgare vi skulle göra? Patrik, het, färgrik, saftig, bra dressingkombo. Enkelt, trumvirvel. Nähä, det kanske är larvigt då, eller? Lite spännande musik. Nähä, inte det heller. Patrik, 2.42, någonting över 2, Sjöberg vinner andra tävlingen av Hamburgerkampen. Hur känns det, Patrik? Det känns underbart. 1-1, nu är det fight igen. Det var på gränsen att Magnus drog ifrån ordentligt idag. Man ska vara på gränsen. Ibland ska man vara över gränsen också. Jaha, besviken. Ja, det ställer ju några frågor helt klart mot juryhåll. Alltså. Nej, nu är det orättvis. Men varför borde du ha vunnit då? Den finessen som fanns i min hamburgare, olika smakerna, balansen, fanns ju inte i hans. Det var ju bara starkt. Ja, men det var ju chiliburgare idag, Magnus. Och som ni ser på resultattavlan är det utjämnat. 1-1, 15 love, 1-1. Kan inte bli mer jämnt än så här. Underbart. Missa inte nästa vecka av Hamburgerkampen. Kolla bara på det här. Var är penslarna någonstans? Kan vara i min burgare. Låter man den här ligga och dra sig lite. Tänk dig på McDonalds. 3 burgare om dagen.